Ska jag prova? Ska jag gå? Har jag min mikrofon? Ska jag prova? Gå bort lite. Ska vi se hur långt jag kan gå. Det blåser lite här, men... Hej, hej. Hör du mig? Hör du mig? Ja, nej, men jag provar. Jag går bort lite här, får vi se då. Oj, här blåser det grejer. Farliga pippifåglar. Ja, då ska vi se vad vi har. Hej, hej. Hej, hör du mig? Ja. Ja, det blir bra det här. Nu ska vi se hur långt bort jag kan vara. 50 meter nu kanske, snart. 50, gå upp här. Oj, titta vilken fin gräsmatta det var här. Här kan man ju bygga ett hus. Ja, ska vi se. Ja, hej, hej. Ser du mig? Hej. Ja, jag vet inte hur långt bort jag kan vara. Kan det vara... 100 meter eller kanske. Nej, men vi går upp här för det. Ja, nu kommer jag inte mycket längre. Hur långt tror du att det är? Här får vi gå tillbaka. Ska vi se här. Ja. Solnedgången. Gud så vacker den är. Bara traska, traska, traska. Ska vi se här. Kommer tillbaka här. Om det har blivit någon ljudinspelning. Prova räckvidden lite här på. Röde filmmake kit. Där står han. Står han och filmar mig. Jag har säkert allt flås och sånt också som är. Men ska vi se. Här är diskotek. Så kan du stänga av.